Tjena allesammans, välkommen till en ny episod av Potters Tips and Tricks. Jag vet att det varit ett tag sen senast vi stod sist. Men jag är nu här tillbaka och idag tänker jag visa er lite smokes på The Cobblestone. På den nya versionen alltså, även kallad Cobble. Så jag tycker att vi hoppar in rakt in i gamet och köttar på från start. Den första smoken jag tänkte visa är hur man smokar B-långa. Där borta där stena rushar på nya kartan. Man gör topp upp här. Siktar ungefär den här höjden. Springer ut och hoppar och kastar. Så kommer smoken studsa där på väggen. Och landa sig i B-långa. Jeho! Det andra jag tänkte visa är hur om man är T och vill smoka bort T-connector det här stället. Det man gör då är att man går in i det här hörnet. Och siktar här. Så kommer smoken flyga över, hopp, studsa där och landa exakt framför T-connectorn. Woohoo! Det är en smoke som kommer landa här vid bilen som kommer ta bort vinkeln när man står vid bilen och pikar. Det man gör är att man går in i det här hörnet, siktar här och kastar. Så kommer smoken lägga sig och blockera den här vinkeln. Man står och pikar till exempel. Om du vill att din smoke ska landa här uppe på. För att blocka någon som kanske står här och siktar ut hit med AVP. Så rekommenderar jag dig att göra på det här viset. Du går upp här. Går upp efter den där. Och är uppe i höjden med den här lilla stolpen eller vad det är som sticker upp i luften. När det är där så hoppkastar du. Så kommer smoken upp i luften. Sen går ner och studsar och lägger sig perfekt på den här lilla platån. Woho! Det är en smoke som är bra om du vill till exempel planta bomben på B och vill inte bli skjuten från T-sidan och från connector. Det gör att du ställer dig i det här svarta märket. Siktar ungefär i den där höjden. Springer fram och hoppkastar. Så kommer smoken studsa på den vägen. Och sen lägga sig ungefär här. Och då kan man springa ut och planta. Här till exempel. Och man kan inte bli skjuten härifrån. Och inte härifrån. Man plantar vid kanten då, så att säga. Vilket är väldigt bra. Och effektivt. Jag hoppas att vi syns nästa vecka och att ni kollar på mina Hearthstone-videos som jag gör. Så kan ni lära er ett nytt spel kanske. Jag kommer dock åka på vacation nu. Nu har jag ju redan gjort det när den här videon kommer ut. Men som sagt, jag hoppas att ni hade kul och att ni lärde er någonting idag och att vi syns när jag kommer hem. Annars önskar jag er en bra fortsättning på lovet. Vissa som har det nu, jag har det till exempel och det är därför jag åker till USA. Och jag åker faktiskt till, nej jag åker inte alls till California, jag åker till Florida. Men ja, som sagt, tack så mycket för idag och jag hoppas att vi syns nästa vecka.